Testing, testing, testing. Hallå allesammans och välkomna tillbaka till en custom app. Det är många som skrivit att ni vill se custom apps och det var en kille som skickade in den, så varför inte spela den helt enkelt? Mapp gjort av Swealboy13. Det är alltså han som gjort custom-appen. Regler står det här. Här har vi det. Kör på easy. Då ska vi se. Då har vi easy. Jag förstår att den här grejen också. Jag kör med full screen. Och sen har jag tagit den på... Vad blir det? Large tog jag den på. Innan brukar jag ha den på typ smal eller någonting. Förstör inget alls. Ha kul. Alltså typ tips är, om ni har en custom app där ingenting ska förstöras, så kan ni ta adventure mode. Vi ska säga free food. En kock. Game mode har jag här ju. Och här var det mat. Vad är de här knapparna tror? Wow. Det ser ut som jag kom till the end här. I vilket hus bor din bror? Ja, alltså mappen heter någonting, den typ fördömda byn eller någonting. Det heter någonting med byn, så att... ja. Nu kom vi till... Jaha, vad mer mat jag säger. Men alltså... Jaha. Leather cap. Leather cap. Gimme, alltså jag... Jaha. Jag kommer tillbaka. Jag har ju game mode och då behöver jag inte mat. Så att typ, ska man ha game mode så skriver jag gärna det. För att det var en mapp jag körde innan där också fick game mode helt random. Och jag kan dessvärre inte stänga av det. Med olika mods så kan man ju det, men nu har jag inga mods här tyvärr. Hoppa vinna. För att... slippa pressure platesen. Jag vet inte vem man går på dem. Ingenting. Men, jaha. Här inne var jag innan, tror jag. Det var en trappa ner där bara. Just det, vilket hus fanns min bror? Och jag har ingen bror, så att han finns väl inte någonstans. Rage quit. Nej, det är lugnt. Vi testar lite först innan vi rage quittar. Ah, is. Jag lär rage quitta. Lugnt. Ska vi se. Ja, precis. Tack så mycket. Någonting att slå i där. Det var någonting som stoppar mig. Nu ska vi se här. Vi har den kanten att slå i. Eller var det här jag... Nej, det var här. Jag slog i den. Hur ska jag då lyckas med detta? Oh, shit. Men nu tänkte jag skulle hoppa så där, va? Det var lite dumt där. Nu ska vi försöka lyckas med detta igen. Oh shit. Just det, så ska jag kunna hoppa till den när det är liksom lågt i tak. Ja, man gjorde tydligen så där. Så. Och sen trycker vi på knappen. Ooh. Här har vi någonting. Världen och in igen. Världen och in igen. Helt röd. Så ifall det händer så logga ut från när du gått in i denna portal, så kommer du ut in. Va? Världen. Vänta, ska man läsa nerifrån upp? Nej. Världen. Världen, alltså det är inte världen, utan det är med L där, utan världen och in igen. Helt röd. Så ifall det händer så logga ut från när du gått in i denna portal, så kommer din skärm vara... Okej, nu jag tror man ska läsa så helt random. När du gått in i denna portal så kommer
kommer din skärm vara helt röd, precis. Så ifall det händer så logga ut från världen och in igen. Så, aha, men om jag klickar där då. Mm. Vi går in här. Jag blev helt röd. Vi loggar ut och in då. Shinga player. Ooh. Okej. Nu ska jag förmodligen in hit kanske. Eller vad? Ska jag tillbaka? Ja. Mm. Här. Redstone puzzle. Jag har en chest. Nej, inte redstone. Jag kan ingenting med redstone. Jaha. Så långt som jag vet nu så ska denna dörren öppnas när jag gör någonting. Vad står det? Redstone puzzle. Jag har två repeaters. Jag säger vänta, där går ju en redstone. Jaha, jaha. Det är en lampa här som är släckt. Vänta, där inne är det ett rum i och för sig. Och ett skelett, typ. Men vad tusan är det jag ska göra här inne? Redstone puzzle. Ja, det är redstone, ett redstone puzzle här. Jag fick två repeaters, fyra redstone. Och sen typ ett rum där jag ser en massa redstone-kopplingar. Ska jag koppla den kopplingen här inne? Eller? Vänta, hur ska jag få redstone att bli aktiv? Jag fattar inte mycket. Ja, en liten beskrivning eller ledtråd hade ju hjälpt jättemycket. Men jag... Vänta lite. Det går ju... Den går så. Den går in dit, dit. Mm. Den går runt så. Blir den här powerad om jag lägger den någonstans? Nej, men jag får smälla sönder dörren för jag fattar inte ett skit vad jag ska göra där inne. Ja, nu kommer jag till... Timesetto 1000. Jaha. Ja, då ska jag gå i en labyrint här, antar jag. Det ser ut som det är, faktiskt. Så då får vi se om vi hittar vägen ut. Eller någonting, jag vet inte vad det är jag ska leta efter, men... Där hittar jag någonting. En fråga till, vilken skylt ska man börja på? Kanske den här byn här, men den... Vi syns nästa gång. Byn här, men den är sand. Men det får vi fixa en annan gång. Typ, ska man inte läsa neråt? Gjord av Swillboy 13, YouTube Swill Gaming, och så är det en knapp här. Den gjorde ingenting. Ja, då var det här alltså en custom map. Jag kommer lägga ut den här på min huvudkanal faktiskt, av en anledning. Det är nog till att informera lite, det verkar vara många som gör custom maps till mig. Det är många som har skrivit att de har på G, de frågar hur de ska skicka in sina custom maps och liknande. Jag kan säga det att för att skicka in en custom map så går du in på min YouTube-kanal och skickar ett PM där. Eller ja, det blir nog lättast, så ser jag den snabbast. Ni skickar ett PM
på YouTube helt enkelt, privatmeddelanden när ni skickar mappen. Ni kan ladda upp den på Mediafire eller något liknande, Dropbox eller ja, någonting sånt. Tips, innan ni skickar mappen, ska man inte ha game mode, så försök stänga av det på mappen på något sätt med något mod eller liknande. För att de senaste mapparna jag kört har jag fått game mode och mat. Och man behöver inte mat om man har game mode, så jag förstår inte riktigt varför man har game mode. Många säger att jag fiskar såna grejer, men liksom jag börjar ju med game mode, så att ja, jag kan ju inte stänga av det heller. Jag tror man kan stänga av det med command block, så jag vet inte. Så att kolla mappen så att den är rätt helt enkelt, så att man börjar med rätt saker. För att bygga, alltså om du startar den som creative och sen inte gör någonting med den, då är det klart att jag får game mode också, för då är mappen liksom registrerad som creative. Typ lägg gärna ner mycket tid på dem med design och grejer. Liksom det ska ju inte gå på 5 minuter att göra en custom map. När jag gjorde custom map förr, då var vi kanske 5 pers som samarbetade och vi byggde kanske 3-4 dagar, ibland upp till en vecka, och vi var ändå liksom hur många som helst som byggde. Så, och de flesta som skickar in custom apps till mig bygger ju helt själv, och liksom då ska man i alla fall lägga ner typ 2 veckors tid i alla fall om man ska ha en riktigt bra custom app. Men i alla fall ett bra tag. Jag vet inte hur lång den här blev. Jag tänker inte sätta ett betyg på den heller, för jag tror att den inte spelades på rätt sätt. Så att egentligen skulle denna ha kommit upp på extra kanalen, men jag vill ändå informera detta på något sätt till er. Så ni förstår, det här var ett typiskt exempel på hur en custom app inte ska vara. Jag spelar också en liknande sån här custom app på Dream 6. Så där kan jag så gå in och se när jag spelar, jag kommer inte ihåg vad den hette. Men liksom, typ så också, försök göra custom appen ganska möjlig. Jag är inte den bästa Minecraft-spelaren. Så ni behöver inte ta liksom de svåraste hoppen typ 3 gånger efter varandra, för då kommer jag typ aldrig klara det. Då blir jag liksom så. Alltså om ni skickar custom app till mig för jag ska spela dem till YouTube, då bör ni göra dem kanske medelsvåra, så att den jag inte typ hoppar en parkour typ 50 gånger för jag ska klara den, utan att jag klarar den någorlunda lätt så att jag kommer vidare i spelet. Typ så. Ja, det var ju typ allt jag ville säga. Försök kolla custom appsen i någorlunda kvalitet. Skicka dem i PM om ni vill skicka dem till mig. Ska man inte ha game mode, så försök stäng av det. Ja, det var typ allt jag ville säga i den här videon. Tack så mycket för att du har lyssnat. Hej då!